1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och 1, 2, 3 och 4, 5, 6, 7, 8 och 1, 2, 3 och 4, 5, 6, 7 och 8. 1 och 2 och 3 och 4 och 5 och 6 och 7 och 8. Och 1, 2, 3 och 4, 5, 6, 7 och 8. Och 1, 2, 3 och 4 och 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 och 6.